Jag tänkte visa lite hur en Q-snap fungerar. Q-snap är en form av broderiram som man kan använda för att töja ut väven. Och det blir lättare att hålla i medan man syr, och man kan använda broderiställning för att kunna sedan sy med båda händerna om man vill. Den mest klassiska broderiramen som man känner till är den runda av trä. Jag har tyvärr ingen kvar för att visa den. Men det finns också en i plast och metall. Men jag tänkte visa just Q-snap. Q-snap är gjord utav rör som man bygger ihop till en fyrkant ungefär. Och istället för att ha hela ramen runt om som på träramen, så har du som klamrar som du kan dra i för att spänna väven när den blir för lös. Då drar du i den här och inte i väven som man gör på träramar. De kommer i olika storlekar som man kan bygga ihop hur man vill. Jag har till exempel här 8 inch och de här är 11 inch. Och med hjälp av dessa små tillägg här på sidan så spelar det ingen roll vilken storlek du tar, utan så länge det är märket Q-snap så passar de med varandra. Då, där är själva ramen. Så här inne kommer din arbetsyta vara. Här är själva ramen. Här inne kommer ditt arbete vara. Då tar du väven. Lägger den ovanpå. Sen använder jag filt. Remsor som skydd. För jag är lite rädd att de här kanterna ska råka förstöra väven eller mina kors som jag har gjort. Så jag lägger en filtbit här emellan. Då lägger jag den lite precis, här går ramens kant. Alltså jag lägger den nästan kant i kant. Och sen när jag spänner ramen så kommer ju fästena kommer ju följa med. Men filten sitter ju kvar på plats. Sen är det bara att trycka dit dem. Man skulle kunna börja jobba så här om man vill. Men då är det insjunket i fram och i bak. Jag spänner hellre de här för att dra fram väven lite grann. Och då spänner jag i handtagen bara. Inte i ta tag i väven och dra. Låter som en trumma. Som ni ser så har jag sjunkit in ännu mer här i nu. Det man kan göra nu är att du använder den här sidan som framsida. Så att du har kanten mot dig. Och sen när du vänder för att fästa tråden så kan du fästa tråden nära kanterna utan några problem. Men det går ju också att använda den här sidan om du inte syr så nära själva kanterna. Det jag sen använder är något som kallas grind guard, eller Q-snap cover som jag också kallar det. Det är som en lite förkläde för Q-snaps för att skydda Q-snappen mot, eller skydda väven mot smuts, damm och dina händer. Oavsett hur mycket du tvättar dina händer så har dina händer en naturlig olja för att du inte ska torka ut helt och hållet. Och samtidigt så hjälper grind guarden att hålla undan överbliven väv.
Så det man gör är att man klär på den. I fram ser det bra ut. När vi kollar i bak sticker det ut lite här och var. Kan man bara försöka knuffa in det lite. Så det inte är i vägen när du ska brodera. Nu tog jag en väldigt liten väv. Det får plats ganska mycket i de här. Så, nu är ditt arbete redo att starta.